Hej och välkomna till en ny video. Så idag, skitlänge sedan jag gjorde en video. Men jag är i Thailand, som ni kanske just undrar. Oj, det är inte det. Det är inte ett dugg samma ställe. Oj, vad är det ställe? Här Thailand. Så det är fredag idag. Klockan är mycket ändå. Jag kan inte se. Wow. Prenumerera. Så himla mycket och likea videon. Jep, jep, gör det. Den är 20. Even. Så jag vill bara säga det. Det är bäst. Och internet är dåligt. Så bara säga att nya grejer kommer att fixas. 4K definitivt. Kommer ladda upp på min iPhone. Sen ladda upp det på YouTube i 4K. Ifall det funkar. Vad är ifall? Jag kan inte lova. Det kan jag inte. Kanske. Men jag vill bara säga hej. Jag kunde inte göra någon bättre vlogg i flygplatsen. Var alldeles för stressigt. Det var nästan, vi missade nästan flygplanet. Men den, sen blev det försenad igen. Eller så tog vi evigheter tills vi skulle gå på. Och vi blev försenade för vi skulle last call. Ja, man är inte försenad. Står det att den nu redan börjar flyga för sent. Men Pucke kanske jag skulle kunna göra, men jag vill åka hem. Så jag kunde inte göra någon, tyvärr. Kanske nästa gång.